Så välkomnandet, finns det en uppgift? Står du vid dörren redan och tar emot folk? Har du gjort någonting lite piffigt med dig själv som hör till temat? Har du någonting specifikt som de ska göra? Som sagt, den där uppgiften. Sen då så går vi till själva tillfället. Att ha teman är jättebra och att tänka att sagostunden ska inte bara vara den här läsningen. Själv var jag på en jättefin sagostund som handlar om Bamse och poliserna. Och den som läste var en polis, en kvinnlig polis dessutom. Och den här polisen berättade först lite om sitt yrke och sen läste hon ur Bamse och poliserna. Och sen efteråt så fick barnen då ställa frågor kring det här med att vara polis och hur det var. Och här kan jag ju säga att bibliotekspedagogerna försvann. Det vill säga de hade ingen funktion. Och då kan ni titta på en sån här liten teori som vi inom läraryrket pysslar mycket med. Som kallas för co-teaching. Lärarskap tillsammans, teamlärarskap. Eller samlärarskap. Det vill säga, när någon pratar framme så har de andra, en eller två eller flera, så har andra uppgifter i den där situationen. Så funderar du på vad olika uppgiftsbeskrivningar skulle kunna vara? Ibland kanske den andras uppgift bara är att sätta sig ner och låtsas vara extra uppmärksam på vad den som läser gör. För att visa ett gott exempel till lite oroliga grupper. Och då sitter man längst fram och lyssnar allra mest. Men innan man börjar ett sånt här tillfälle så behöver man ha lite hushållning helt enkelt. Finns det regler? Hur och när får man prata? Vad gör man? Och här måste man tänka att ju yngre barnen är, desto mindre kan man läsa en hel bok. Bamse och poliserna, eller var det Bamse och tjuvarna, så var aningens för lång. Och där behöver man tänka att man behöver ta en paus mellan varven för att lite koppla tillbaks till vad man redan har pratat om. Så att istället för att vänta med alla frågor till slutet så har man en liten bit och så har man en sektion där man spränger in helt enkelt annat program eller frågestunden eller så vidare. Och sen går man vidare. Risken är om man tar hela sagan på en gång att man tappar vissa barn, ibland också vissa föräldrar, och sen också lite annat. Men om vi nu då tittar på möbleringen på det här utrymmet. Det finns bibliotek som har, ni vet, de här pusselbitarna i skumgummi som man sätter på golvet. Det kan vara bra med riktigt små barn till exempel vid vissa olyckor. Men mitt tips är faktiskt skaffa en enormt stor mjuk matta. Det här till och med passar specifikt bra för barn med vissa sensoriska problematiker, det vill säga att alla material inte passar. Så det kan man tänka på när man skaffar lite olika material och kuddar så att det finns att välja mellan. Men en jättestor matta, den skapar en jättefin samhörighet. Och varför inte tänka att du skaffar 2, 3 eller 4 av de där stora mattorna så att du kan bygga ihop till en större grupp. Sen med mycket små barn kan man också tänka att man kan bygga dubbla led på den där mattan. Så om man vill sitta i en cirkel men det blir för många så bygger man en till ring inuti. Försök att undvika att någon hamnar utanför. Din uppgift som pedagog i det där läget så behöver alltid vara att om någon kommer sent, om någon kommer sist, så ska du maka på folk för att skapa ett sådant utrymme så att alla känner sig välkomnade. Många gånger på sådana här tillfällen så finns det heller inte ett direkt utrymme för föräldrarna. Och här kan man fundera så här att ibland är det kanske bättre att föräldrarna sitter tillsammans med barnet för att kanske idka lite så här kontroll, om vi säger så. Så att när du då har de här flera mattorna som du har satt ihop på ett större utrymme, så kan du säga att föräldrarna sitter tillsammans med sitt barn. Och då kanske föräldrarna kan sitta i det bakre ledet och barnen lite längre in. Och här så ska du alltså inte vara rädd för att faktiskt ta i med hårdhandskarna. Och nu menar jag nog inte så. Utan jag menar att helt faktiskt fysiskt
lätt röra vid folk och säga, tror du att du kan flytta lite längre ditåt? Tror du att ni kan flytta lite längre in? Åh vad jag blir glad när du flyttar dig just dit. För här skulle vara ett sånt här passligt ställe för dig så att du ser bättre. Vilket betyder att du måste titta på, sitter folk i vägen som är längre? Sitter sådana som är kortare kanske på fel ställe? Och bli inte för tydlig med att det här är orsaken till varför du kanske flyttar och möblerar på folk. Men det är faktiskt din uppgift att se till att alla trivs så bra som möjligt. Så våga bli fysisk helt enkelt i det där utrymmet. Att ha många olika sittverktyg. Nu vet jag till exempel att min man klarar knappt av att sitta på ett vanligt golv. Han klarar inte av att sitta i 90 grader. Så att sitta på golv för honom blir väldigt, väldigt obekvämt. Så att till exempel ha stolar runt omkring för föräldrarna medan barnen sitter på golvet i en ring i mitten kan vara en ganska bra lösning också. Och lite också tänka på tillgänglighet, det vill säga proppa inte in föräldrar. Och det här betyder att till exempel om många kommer sent och det är ett väldigt litet utrymme och folk lämnar att stå utan liksom i en sån här öppning, så kan det här liksom tillgänglighetsmässigt bli en ganska stor röra. Så våga också avbryta och säga att vi ska ännu ordna lite om så att alla känner att de får vara med. Och så rumsterar man om lite igen om det är många som har kommit i ett sent läge. Så våga vara den som bestämmer på ett snällt och vänligt sätt så att det blir bäst för så många som möjligt. Sen vad det gäller ljussättning så behöver du tänka lite som här nu när jag gör den här videon också. Det vill säga jag har sån här stadig belysning framifrån men också bakifrån.